3313 33 Längden av hypotenusan och den okända sidan är tillsammans 12,5 meter. Hur långt är hypotenusan och den okända sidan? Om vi kallar X det okända, det vill säga den här hypotenusan måste vara 12,5 minus X. Därför tillsammans är de 12,5. Meter menade jag. Pythagoras säger så här eh, X i kvadrat adderar med 7,5 i kvadrat är lika med 12,5 subtraherar med X i parentes i kvadrat. Så har vi X upphöjt till 2 adderar eh, med 7,5 i kvadrat. Jag vill inte räkna än, än så länge. Så har vi 12,5 i kvadrat minus Två gånger 12,5 är 25. X. Och sen adderar vi det med x upphöjt till 2. Eh, om vi biter allt nu då. Som ni ser att minus x där minus x upphöjt till 2. De tar varandra. Så Den här är noll, den där är noll. Så har jag och sen här också negativ 12,5 upphöjt till 2 har jag negativ 12,5 upphöjt till 2. Så har jag negativ 25x här. Här är 0. Så har jag 7,5 upphöjt till 2 eh, minus 12,5 upphöjt till 2. Om vi dividerar båda led med negativ 25 negativ 25 så får vi bara x i högerled nu då. Så att parentes säger jag 7,5 upphöjt till 2 minus 12,5 upphöjt till 2 eh, dividerar vi med negativ 25. Så får vi 4. Här är det 4. Nu kommer det. Vid kontroll igen. Jag vet inte varför. Okej. Okay. Och Då är vi här är det 4 meter. Meter där. Och Det måste vara här 18,5. Eh, Nej 8,5. 8,5 meter. Därför att det måste vara 12,5 meter. Yes.